Vi måste hitta på något här. Jag vet hur. Smoke is killing me slowly. Jag bjöt upp den. Folk kommer tro att det brinner, Stefan. Jag tror att vi kommer sippa här. Sen när vi öppnar kommer det gå... Det är rätt fett ju. Kolla här, reker lite sånt. Oh shit. Shit alltså. Snyggt. Det är så här att jag har lagat lite mat. Det gick åt helvete. Vad har du gjort här inne, Micke? Det vet både du och jag.